Hej och välkomna ska ni vara till ett helt nytt race här på vår kanal. Ja, så är det faktiskt. Tillsammans med oss idag så har vi två arga skånskarna i alla fall. Hej hej! Ja. Nej, men säg till att vi kör då. Och sen har vi Polkipaj också. Han är inte så arg och inte så skånsk. Oj, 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 oj. Nej, men för helvete, vad gör ni nu? Arga skånska menar Polkipajs. Och nej, den här är jag. Det här är Polkipajs race. Han har byggt det här, gjort det här. Och vill ni, jag kommer lägga länken till det här racet i beskrivningen så att ni kan ladda ner det här om ni vill. Jag kommer också lägga oss. Så där ja, Dan. Helvete. Jag kommer också lägga länkarna till både Arjaskonska män och Polkipaj i beskrivningen. Amen. Ja. Jag skulle komma kapta där Polkipaj. Oh mannen, vad händer? Vad gör ni där? Varför ligger jag femma för? Det får du dålig. Men på fullt allvar. Var är du? Var är du, Whippet? Ja, femma sa jag, lyssnar du inte? Men jag vill ju köra med dig. Ja, jag kommer. Jag kommer nu. Jag kommer. Nej! Nej! Är det bara jag som boostar i svängar eller? Det är bara för att liksom leva lite farligt. Live dangerously. Danger, danger. Vem är den gula bilen? Jag är det. Hej, Figgen! Hej, Figgen! Kom ikapp dem nu då! Figgen! Men skyll inte på mig där! Men jag har inte skyllt på någon! Det var inte ditt typiskt Figgen. Figgen! Där ja! Fan, jag ligger sist alltså. Groden. Jävlar. Figgen? Ja. Det där var du. Wow, vad var det? Polske, vad var det för jävla hopp? Håll till vänster eller? Håll till vänster! Fuck, jag kör rätt över dig. Vänta nu, vi kör tre varv här, kommer jag på. Ja, det är lugnt. Ja, ja. Vänta nu, käft. Är detta Albert-vakan? Det är Albert-vakan. Nej, kom igen. Den är lumsk. Alla ni som har tittat på Arga skånska män, ni känner till Albert, det är mommos favorit. Ja, men vad fan, jag ligger ju på fjärde plats. Jag trodde jag låg typ ett eller två. Vad är det här? Kolla, minimän med Whippet! Jag är snart jag missar dig. Boosten där när man hoppar. Ja. Om man går långsamt så får man boosta. Det är allt planerat, grabben. Kom igen nu, nu kör vi. Kör sakta om du vill ha boost. Och jävla vad man hoppar nästan över checkpointen där. Ja, ja, du ligger sist. Ja, oj. Ja då. Jättesist. Ja, det är helt okej. Okay. Nej, det är faktiskt... Kör inte om mig på ett skriv. Ska du bara veta vad? Assa, det är jävligt. Nu kommer han. Ja, men vad fan, Polski! Jag ligger på mig sist! Vadå, du som är så rädd? Tackla mig! Man, jag var fucking rädd, vad ska jag göra? Figgen, inte kör... Nu kommer jag bakom dig här. Säger jag snällt. Kör inte på mig, är du snäll. Timmar kör helt jävla rabiat. Rabiat. Skulle ta en boost och så kommer Polski med sin fula bil. Aj, men du, vem fan har satt ett hopp mitt i vägen här? Vad händer nu då? Det var det jag körde på innan. Alltså åt fel håll också. Den är lumsk. Du är lumsk. Det är Albert som är lumsk. Här vi kan... men nej! Jo. Jag hörde till. Jag ligger... Kom igen och före dig. Nej, men flytta! Ditt jävla fanskap. Förlåt alla som... Vad sa du? Flytta? Flytta! Flytta! Alltså, man förstår ju inte vad de skåningarna säger ibland. Det finns ju så här community caption, så vill någon texta vad de säger så kan man göra det. Ja! Kan inte någon texta åt oss? Fan, det hade varit så awesome. Flytta! Åh, nej, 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 nej. Nu ligger jag trea, jag tar i kapp. Har vi ketchup på det här? Eller? Ja, ja, ja. Ja, ketchup. Det funkar inte på Dennis bil, kan jag berätta för han ska snabbare än någonsin. Och senap. Jo, nej då. Nu gäller vi snart kapp Whippet här. Ser du? Hej! Danny! Danny, lägg av, lägg av. Helvete. Nej! Nej! Rätt i bygget! Jävlar vad du flög. Jävla rabiat. Rabiat. Nu är det illa. Nej, så fick jag inte! Om man följer containrarna runt där. Jag gillar mest jakten. Det gör du, ja. Vilken jakt. Jaha, du menar så.
Ja, men jag krockade ju med Danny och flög rätt upp i bygget. Mannen, illa. Mannen, nu drar jag. Hej då! Åh, det där är det, där, det hoppet. Vad är det nu? Nej, vad är målet där? Fan, nej, vadå? Är det deras mål? Sluta nu! Nej, men vad fan? Åh, det är redan mål. Jag gick i mål. Jag kom tre. Jag kom på pallplats. Jag tror inte figen hinner till mål, tror jag. Nej, det gör jag inte. Det är som vanligt. Men varför gick det så snabbt det här racet? Det var ju skitroligt. Kan vi inte köra längre race istället? Jo. Varför kör vi bara tre varv för? Jag vill ju minst fyra. Eller så. Vad fan? Det gjorde vi ju på 5 minuter. Vilken plats kommer du på? Ja, jag kom på tredje plats, figgen. Han du mål? Ja, ja. Hej, hej! Och välkomna till andra racet på videon. Nice. Det var en mikrosekund där emellan pauserna där. Men hej på dig! Kan inte säga så i varje paus. Hej! Oh, just det, jag svarade paus. Ja. Men vad fan? Har du stängt av boost här, Polki? Nej, Macke. Pass! Aj, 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 aj. Det är som alla är som bandy på Halis. Fy fan, du är... Hallå, Alice. Hallå, Alice, eller vad sa du? Det här blir Åh, herregud. Ja, vad är det? Mitt barn. Det här blir intressant, grabbar. Nej, men du anar inte... Hey, fucking... Gris. Blev det ingen GTA-race här i alla fall? Nej, det finns inga bugs. Nej, jag vet. Nej! Jag kommer! Nej, men figen! Alltså, det är vilken tjock bil! Skyller på bilen liksom, what the fuck? Jag träffar den. Är det han man kan glida på SK? Ja, det är på motorcykeln, fast det var inte den här banan. Ja, jag gillar dina banor på SK, de är bra! Tack så mycket. Tack så mycket. Det är du som bakom mig. Håll i hatten, nu kommer jag. Ja, här är det. Fan också. Kör in i en stolpe eller två? Vilken jävla backring. Jag känner lite då, dock fördelen med Polke här att han har kört det här innan. Ja. Så att han har lite försprång här på oss andra. Jag hör explosioner i horisonten, jag antar att det är figgen. Jajamän. Speciellt när man hör jävlar! Ditt gamla fisktratt! Jajamän, fisktratt. Var det här? Här kom den. Fistratten är släppt. Oj, oj, oj. Fistratten. Det kan det bara gå ut från. Åh, så snygg. Så snygg sväng. Fy fan, vad snygg det är. Och den var också. Jag gjorde exakt likadan. Ja, jag såg dig. Du var fin, Tim. Du var fin. Du var fin. Inte lika snygg som jag, kanske, men. Åh, fy fan, alltså. Jajamän. Oh, jävlar. Nej, stolpe! Nej, men kolla! Fan, Wimpy! Jag såg! Roligt, roligt, roligt. Det var ganska roligt. Missa checkpoint. Men fucking... Fuck attack. Att du liksom lyckas fälla stolpen också med ett jävla proffs. Så mycket ospelat. Ja. Ja, just det. Jag gjorde det med avsikt. Med flit. Fan, jag kommer inte kapp dig, Polky. Nej, jag kände samma med dig. Jag var ju så nära dig och då bara fäller du en stolpe. Nära skjuter ingen höre. Shoota. Shoota. Ja, alla shoota är... Det betyder åh gud så gott på libanesiska. Nej, det gör det faktiskt inte. Visst, det står på den libanesiska restaurangen där jag jobbar. Gör det? Alla shoota'ib. Jobbar du på libanesiska restaurang? Inte längre. Nej, okej. Okay. Sommarjobbar ett tag. Nice. Med huvudfar. Ja, det är så gott med libanesisk mat faktiskt. Ja, fan. Alltså, det är så mycket såsar som man har helt... Tokig. Rabiat. Nej, men seriöst, Polky, vad fan sysslar de med? Stanna nu, eller något. Aj. Jag slirade lite där. Nej, nu kommer Timmy! Aska, va? Titti. Sätt igång den här jazz-musiken. Dun. Åh, är det Polky som står där? Eller jag står. Som Polky. Åker. Vad säger du inte Polsky? Polsky! Nej. Alla vet vad de menar ändå. Oj. Vad är de säger? Kärt barn har många namn. Jajamän, många namn har kärt barn. Mannen, ska du ramma nu så kommer inte du ha så mycket kärt barn på. Du. Starka scener jag kommer till. Oh, motherfuckers! Hello! Nej, men du, vad gör du, Polky? Försökte du ta mig där? Oh, mannen! Oj. Fan, jag kommer inte kapp ett jävla dugg här. Det gör ingenting, det gör roligt, ingenting. Det är jävla roligt, vi ligger så bredvid varandra. Hello! Okej, var snäll nu. Båda två ligger så långt ifrån.
Åh, det var fan nära. Ja, det var nära. Charim, charari. Nej! Mamma! Ja, vad är det? Fan också. It was so close. Hur exploduttade någon här? Oh my god. Ja, det här är ju så intensivt. Man, vilket jag var. Fuck man. Ja, ja, man. Du var nere sprängd. Vem är det som, nu är Danny som kör på allt här. Ja. Han är så jävla sur. Det är okej. Okay. Det var nog ligga sist, vet du. Det är emot hans... natur. Han ligger faktiskt inte sist. Det är mot religion. Det är figgen. Du är alltid så himla dålig. Nu kör du in i träd bara. Åh, fy fan vad snyggt! Fy fan vad snyggt! Nej, men inte så snygg att backa in i polski för att komma på rätt köl. Ja, det är illa. Oh, nej! Jag landade jag landade på kanten. Hoppade på kanten. Vad fan hände med Whippet? Ja, men sluta nu. Jag landade på kanten, sa jag ju precis. Vi låg så himla fint här. Ja, men jag kommer, ingen fara. Du kommer. Jag är nästan där. Det är nästan ett sånt jinx-pappa-skämt. Soja, ingen fära. Tyckte det här var roligt att höra faktiskt. Ja, men jag tyckte det. Det är för du är pappa-ålder. Ja. Käft. Men då är vi mitt pappa! Vi har tre barn, pappa! Fyra kvinnor. Det är ingen som har... Fan, är det ingen som vet om att jag har tre ungar? Nej. Med fyra olika kvinnor. Vad heter de? Softis, Figgen... Softis, Figgen och Jinx heter mina barn. Men så himla lika dig. Nej. Nu är ni väldigt lika. Nej, eller nu är ni väldigt close där framme. Men du och Tim är väl bröder? Jag och Tim är bröder. Halvbröder, alltså vi är inte hel, utan det är halvbröder, så vi växte upp på olika ställen. Är det ingen som vet om det, så ligger det på min Instagram där. Faktiskt länk i beskrivningen. Just det. Det var ett släktträd. Nej, det gör det faktiskt inte, gott folk. Jävlar på dig! Yes! Figgen, ditt jävla bäver! Varför viker inte undan då? Ja, men viker undan, du kör en så jävla kamikaze bara för att förstöra. Jag måste ju försöka komma ikapp. Jag höll på att sätta allt i halsen här när han såg Figg komma. Figgen slutar nu, ingen förstod det där som tittar på er. Förutom Figgen, för det är hans mamma som drar de där skämten i vanliga fall. Så, det fick jag det sagt också. Ja, tack. Varsågod. Dra en like på videon för att Danny är bakis. Jag glöm nu inte att lämna en fet tumme upp för Danny Banan. Fan, alltså jag är lite besviken på den här banan. Jag kommer inte kapp ett jävla dugg. Det är inte banan du ska vara besviken på, mannen. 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 Det smittar av sig direkt, alltså hur folk pratar. Ja, det är hemskt. Ja, det är det faktiskt. Jag har börjat säga fucking jättemycket nu. Usch. Folk ska alltid säga det. Jag vill vara så fan. Inte så farligt. Men jag kan lägga till boost på version 1.1 och den här. Boost. Vänster, boost. Vad gör jag? Jag vet inte. Figgen, vad gör du? Berätta för oss. Men det är fucking babian. Jag tog livet av mig. Hej då! Fan också! Det är mitt slut snart! Ja, det är slut snart. Håll till vänster. Boost. Lyckstolpe. Åh, så snyggt. Alltså, hur är jag så jävla bra på det här spelet? Nej, det är inte. Spelar du det här som arbete eller vad fan händer? Nej, faktiskt inte. Nej, kom inte över mig här, Polsky! Nej, jag slår runt! Polsky! Bråka inte nu, mannen, bråka. Gubbar, plocka varandra nu! Nej, Polsky! Är du långben? Långben föll ner igen. Fan också. Nej, lyktstolpe! Du, din jävul! Så kör inte på lykt, det var samma som innan. Ja, det här var inte mitt, det var Polsky som gjorde det. Du fäller den framför mig. Ja, det var Polsky som gjorde det. Nej, vad fan. Ja, vad nära vi är. Gillar du pajor, Polsky, eller varför heter du paj? Jag spelar fucking... Jag vet inte, PS heter det. Nej, team, ditt jävla... Ja! Rasseltratt! Rasch. Jag ska komma över dig. Whip it some. Ja, men du, jag låg ju så bra här.
Jävlar vad jag satsar där, så jag bara snedda över en lyktstolpe. Nej, fan, du hinner ju kapp. Ja, det är faktiskt. Nej, men om inte... Nej! Lyktstolpen var i vägen! Lyktstolpen... Nej! Så får jag en sån jävla slir här! Vem kommer upp också om dig? Käft! Fan. Ja då, jag silverpengen till Tim. Woo! Så. Vi hörde på Whippets kanal först. Ja, fy fan. Och är det... Har vi figgen här bak? Söndagsföran. Du har sån riktig... Såg att ditt finger. Figgen tar ut bilen bara för att köra ett varv så att den inte rostar ihop. Figgen tar ut bilen för att förstöra den mot andra. På andra. Ja, men du, så är det faktiskt. Men Figgen, du spelar med en sån Nintendo 8-bit-kontroll, va? 8-bit-kontroll. Spelar du fortfarande med tangentbord och mus? Ja! Du är så jävla bedrövlig, Figgen. Nej, vi tycker om det. Vi gör faktiskt det. På låtsas i alla fall. Din mamma tycker om mig. Det gör hon. Din mamma tycker om dig. Det jag tror hon gör det faktiskt. Gott folk! Åh oh, fy fan, vilken karaktär då, Polky. Ska alla barnen få se detta, verkligen? Ja. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm heller att kolla in Polsky Pies och Arga Skånska Mäns kanaler. Båda deras länkar finns naturligtvis i beskrivningen. Du får en tumme upp med mig, Polsky. Så, tack, nej, jag hann inte. Du fick ingen. Fan, jag glömde att rösta. Ja, det gjorde du. Jag vet inte, din röst alltså, Danny. Jag tror jag dör. Du måste ju gå och dricka lite kaffe eller någonting. Ha det gott! Hej! Big whip.